VVS-fixturer. Och det kan ju hända att det ligger dubbelt av vissa här. Eftersom de förekommer kanske både en A-modell och i en VVS-modell och så vidare. Vi gör så här att vi går till våran fil här uppe. Så, och så kan vi till exempel se att A-modellen ska bli en färg. Vi väljer att hela A-modellen får röd färg till exempel. Så. VVS-modellen. Då ska vi ha den. Over item och covered color. Lägger vi den som blå. Då. Vad ska vi ha på de andra? Det är knappast någonting. Men här har vi möjligtvis ventilationsmodellen där. Vi gör det på den också. Over item och covered color. Sådär. Sen kan vi stäcka mark, el, fem. Sådär. Det är bara de här grejerna. Här kan vi se att vissa grejer ligger dubbelt. Och vi ska inte mängda allting. Vad ska vi mängda då? Ska vi ta det som ligger i VVS-modellen? Eller det som ligger i A-modellen? Ja, jag tror faktiskt att vi ska göra så att vi tar det som ligger i VVS-modellen. För att vi har gjort lite justeringar när det gäller förflyttningar som ska passa med rör och så vidare. Så, vi tar och släcker A-modellen också. Så nu har vi bara då. Och här kan vi se när vi klickar. Vi kanske inte ska ta den färgen då. Vi tar en annan färg. Så. Och här kan vi se att här finns det bara en av varje. Och om jag nu klickar på den här duschen, då kommer jag in direkt i standard här i min properties-meny. Då kan jag få tag på alla duschar på plan 1. Så, vi kan göra samma sak på plan 2. Så kan vi få tag på alla duschar om jag vill också. Så nu väljer jag att dela upp det lite grann. Den heter 865 heter den. Och den ligger under plumbing fixtures. Jag hade ingen dusch där uppe nu. Så, okej. Jag gör faktiskt så här, jag skapar ett sätt där. Dusch P1. Så. Så, kan vi ju släcka den. Funkar inte den rackaren. Får vi göra om. Jag hoppas jag inte får det jobbiga problemet nu när ingenting funkar. Där. Dusch. Vi gömmer dem. Sådär, nu funkar det bra va? Och så ser vi vad har vi kvar. Vi kan döpa om den bara. Dusch. P1. Så. Och sen så ska vi ha toaletter. Då kan vi välja toaletten här nere. Vatten. Klosett. Vi kanske ska ta urinoaren också där. Så. Vi tar de tre. Och lägger i en egen toa. Så. Och så kan vi ju ta och gömma den här också. Så. På det sättet så ser vi vad vi har fått med och inte. Sen har vi ett kök på plan 1 där också. Då ska vi göra så att vi tar båda köken, både de som är på plan 1 och plan 2 tillsammans. Vad har vi kvar nu då? Lite varmvattenberedare med mera. Och då skulle vi kunna ta ett, skapa någonting som heter typ maskin. Så, kan vi gömma den också. Sen har vi ju, här var handfat också. Handfat och toaletter. Just det, de får vi också ha med.
två. Nu gör jag ganska många, men det är också lite valfritt hur många man vill göra. Nej, så. Alla handfaten tar jag på samma, för jag kan inte dela upp det där, va. Plan 1 och plan 2. Så släcker dem också. Där var ett jävla handfat också. Den skulle varit med där. Och jag kan inte liksom dra in den i den, va? Det går inte. Det var typiskt. Får jag göra om det sättet i så fall. Så, då ska vi bort handfatsättet där. Så. Och börja ett nytt. Och när jag gjort det så gömmer jag också det här. Sådär någonting. Det enda som blir kvar nu tror jag är radiatorer och konvektorer. Vi kan ju släcka i ventilationen också. Så det är tydligare. Inga handfat. Jäkla skit, det var ett handfat igen. Fan kom den ifrån? Säkert irriterande. Då plockar bort de här jävla handfaten igen. Nej, vi gör en egen här handfat 2 här. Nu tror jag att jag är med då. Sådär någonting. Okej, resterande är bara konvektorer och relatorer. Så vi kan ta dem. Och ska lägga en egen. Så gå till Home. Nu är det Select. Box. Och så ringar in den här. Så. Här blir det ju. Element. Så. Hide. Det är så att vi släcker stomlinjen också. Hur gör vi det då? Review. Jaha, vad säger ni? Kommer ni ihåg hur man släcker stomlinjen eller? Nej. Ska vi se här, vad har vi gridsen någonstans då? Jag ser i alla fall att okej, jag behöver inte göra det, men jag ser att jag har någonting kvar här. De här måste jag lägga in också. Vad är det för någonting då? Det är någonting som är väldigt snyggt, det är väldigt snyggt gjort kan jag se. Men så den måste vi ha med koppling, kallvatten och koppling varmvatten. Vi kallar det för koppling här då bara. Så. Nu så. Nu har jag gjort, nu har fått med allting här. Så, när vi sedan går till våran Quantification Workbook. Vi går till Home. Quantification. Så där, vi går till... Där kom den mackan. Det var ju... Quantification. Där har vi själva rutan. De är gärna klump ihop sig med varandra. Ska vi se under VVS här. Och jag måste ju gå till min item-katalog. Där har vi den, ja. Jäklar vad knasigt det blev. På item-katalog så ställer jag oss på VVS. Och här har jag nästan glömt vad det var jag gjorde nu. Men det var ju typ VVS-fixturer. Så vi väljer New Group. Så. Och här kan jag ju lägga in alla de här. Under VVS-fixturer. Så. Den gnällde på någonting där. Men vi kan ju se. När vi väljer Hide Takeoff. Så jäkla snabbt bara allting. Börja först. Hide All. Så. Går vi till Hide Takeoff. Här kan vi se vad vi har fått med eller inte. Nej, men det ser ut som att det kanske var några toaletter som blev något problem med. Men de är ju i de allra flesta fall från A-modellen. Jag tror att det är bra. Vi får gå igenom det
Vi får kolla över det. Men här vi kan alltså säga att för Västbystuna, det delades in här. Fick en egen liten ordning här då. Och här kan vi prissätta dem styckvis. Vi kan dela upp det mer på värmesystemet mera, men jag la alla på samma.